fram vid Brynsström Handelsson och hälsoförna är det årsens domare. Tøytrutjer som har finnet flest etkvøver Lars Müller, Ransen Djurus og Eile Rasmussen. Og han som har vunnet Lars Müller. Ja, årsens domare till Gjørdis Lars Müller, en solringer. Jag vet inte om han bor i han, inte det? Nej, han bor i faktiskt. Han bor i Sol, okej. Men Lars, blev årsens domare, hur du har blivit det? Ja, det är ringt att säga akkurat hur jag. Det är kanske troffe gott och avgör det snär och jag vill häppen som att göra. Kan det mest att man är häppen? Ja, det där man har funnit det man är avgörande lötna ganska Rättare? Ja, funnit det rättare och det är verkar som det har vi mest göra till troffe nog skott att göra alltid. Men hur är det då som domare Lars Trymman inte långt nu? Ja, det var ju så tävligt att domaren ganska gott där tog det men för också mer vi ju snär alltid det är helt fantastiskt och det är kul för jag att det sker flera. Det är sportstrus och själva nice när vi är domare. Domare kunde vi så imist stilen som det här var så här uppför som mittspelare och ju för spelaren. Vad kan du säga om stilen som du över? Ja, alltså jag har ganska så som man säger där skulle jag att han 4 månader jag har spelat fotboll själv och har ganska en uppbyggning. Här man lär känna folk att det inte mer än alla vanliga utbyggningar så men jag mer säger vi menar för när jag står i lite och till jag kan pröva ett liv sen. Ja, klarar du att säga det lite? Ja, det är alltid. Alltså jag förstår alltså för så hur otroliga ytterligare man kan bli och sånt man kan bli i en fotbollsstyrelse så det har vi fått förståelse för. Men är det marsk också att det inte kan se det? Jo, så han det är marsk och ta komma till marsk som blir rejsning och ta träffa där. Du har Star Wars, det ska ske till Lucas med fotbollsdomare men du är en politist. Jag brukar tänka att du är uppbyggningsdomare. Ja, helt klart. Alltså man lär att känna människor och reaktionsmönster och så det är vi en passar uppbyggning och till runt när man ger så i arbetet så helt klart att till runt när ger arbetet till brukar jag nu dömningen så man då får kanske att så tjänar någonting går det hämta. Men det är sån politist som spelar fotboll, hur ska det så? Ja, låt det gå för osagt det så men jo det är en god lag ja alltid av. Har ju mycket. Ja, det är det som Och Lars, kvällar du framåt att du gör mer vid dömningen? Ja, alltså nu tar kaptenenter är man alltid sen så att nu det har gått rivsteg och man också kanske så långt fram men i januari februari man så börjar att man lunch just inte att fotboll någon så då. Heter hela klappen kanske köra sin runt åt han vägen att man kanske lägger iväg att nästa. Vill ha det att döma. Ja, det är kanske att det är i ett la. Det vill ha man ju stäva inte hur man kan skilja det. Men Lars, krävde han hålla sig i form som domare, alltså fysiskt. Ja. Det man där vet jag. Ja, helt klart alltså. Det är så som ganska inte alla utlägga förståelse för det och inte skilja det så till att fotbollsspelaren vänjer nog mer till kräver ju så det kräver domaren alltså och bäj fysiskt men inte minst den mentala parten av det här. Det är rättligt krävande mentalt. Domare har såna ett aldersmark. När kan du döma till att du främst det färjan? Alltså jag kan döma lugnt till för internationella 45 och hålltrus för. Det är några rätt än? Ja, det är några rätt än. Då kommer nog kusnog. Men Lars, vi inte att lockas till prisen där och det är inte att det ska gå att vi dömer fram efter. Jo, tack för det.